Ja, go, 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 tak, tak. Ja, jo. Ne. To jo, palím, palím, go, go, go. Ja, jo, Miky, bro. Pista, pista. Ja, jo. Pista, pista. Kropa, possession, ja. Ja, jo, Miky, bro. Ne, tak. Ja. A tak. Ja, jo, Miky, bro. Palím, palím. To jo, yes. Druhý tak. Ja, jo. Ja. Pista. A tak je. Jo. Bro. Dropa. Pozgul. Dobre, jo. Vicky, bro. Bro. Ok, ja. Vicky, ty. A tak. Vicky, bro. Valin, valin. Ja, a tak. Vicky, bro. Bro, Malin. Tak. Tak, bro. Ja, jo, to jo, Miky, bro. Ja, bro, a to. Ok, ja. Za tak. Ja, jo. Malin. A tak. Jojo, exakt så. Så där. Så flopp. Där ja, bra. Kör vi? Ja. Attack. Där ja, bra. Fall in. Höga attack. Där ja. Ja. Attack. Jojo, exakt så. Där ska floppa. Hopp. Ja, ja, mycket bra. Yes. Go. Attack. Ja, ja. Fall in, fall in. Attack. Ja, ja. Ja. Bra, tack. Mycket bra. Fall in, fall in, fall in, fall in, fall in. Attack. Där ja. Mycket bra. Där ja. Kör, kör, kör. Hopp. Där ja, mycket bra. Bra, kör. Bra, tack. Där ja. Jag har den. Bra. Faller vi in. Kör, attack. Där ja, mycket bra. Vänta in här, vänta in här. Bra! Flyttar vi den. Kloppar vi. Och så hög attack. Där ja, mycket bra. Yes. Ja, gå. Attack. Där ja. Mycket bra. Fall in, fall in. Attack. Där ja. Ja. Där ja. Mycket bra. Så ja. Ja. Kom då. Attack. Bra. Håll. Så då. Fall in, fall in. Ja. Där ja. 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 Exakt så killar. Ja, ja. Okej, okay, ja, gå. Attack.
Go. Fall in, fall in, fall in. Yes. Attack. Go. Dayo! Mycket bra! Dayo! Mycket bra! Ja. Attack. Dayo, bra! Fall in. Attack. Så ja. Ja, mycket bra. Hoppa. Ja, mycket. Okej, okay, ja. Attack. Ja, ja. Ja. Ja, jo. Ja, jo. Attack. Mycket bra. Go, go, go. Attack. Ja, jo. Här också. Okej, ja! Okej, attack! Mycket bra! Bra, Jonathan! Vi kan hålla sista, vi kan hålla sista! Japp! Där är ni då! Kör vi igen, okej Anton! Ja! Attack! Där är jag! Bra. Ja, ja, bra. Kom igen, Anton. Kom igen. Ja. Attack. Ja, ja, upp igen. Fall in. Attack. Ja. Mycket bra. Attack. Ja, ja. Där vi sista och floppa, lugn och stilla. Där jag sa attack. Där jag, mycket bra. Vi kör. Ja, gå. Attack. Där jag. Fall in. Där jag, mycket bra. Gå. Attack. Mitt i den. Lugn, bra, lugn. Floppa, ja. Där jag, bra. Ja, gör vi. Ja, attack. Bra! Fall in, fall in, fall in! Attack! Ja, ja! Mycket bra! Attack! Vi tränar upp igen! Gömde du kona, men jag... Ja! Attack! Ja, ja! Fall in! Ja, ja! Ja! Ja, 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 ja. Där är jag! Ja, så bra. Ja. Ja, så bra. Ja, så bra. Ja, så bra. Tog på stället. Där är vi. Första, bra, upp igen. Fötter, ja. Andra, där. Mycket bra. Mycket bra.
Varför? Riktigt bra Anton. Tänk två i mitten. Och så gå. Två i mitten. Gå. Två i mitten. Gå. Två i mitten. Gå. Attack vänster. Där ja. Attack höger. Det är bra Anton, nu är det där. Det är bra. Lugn bara. Attack låg. Där är jag. Mycket bra. Attack vänster. Där är jag. Bra.